Ja, det är nog en som bara studsar ner mitt sköna liv. Man ska vara spännande och snygg och smart och lite rik såklart. Men hörre du, jag tror vi det här blev inte bra. För jag vill vara nu och här. Vad är det du begär utav din äkta karaktär? Nej, tänk på vem du är. Ingenting att uppnå eller få. En varelse som bara trampar på. För det går bra ändå. Så mycket skit man måste höra. Så helt otroligt mycket skit som blir besvär. Så tänk på vem du är. Du är en varelse. Det finns ingenting att uppnå eller få. Ingenting att uppnå eller få. En enkel varelse som bara trampar på. För det går bra ändå. Vi är varelser, vi friade från adjektiv. Vi är varelser som lever våra liv. Och vi är inte snygga eller snygga eller små eller blå. Miraklet är att gå på jord. Miraklet är en vacker röst mitt i natten som säger några ord. Som säger att vi är varelser. Det finns ingenting att uppnå.